much sense. Thank you more one. Hey. Oh, a good lip. Hello. Hey, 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 vi har fyra flickor idag. Vi väntar på en pojke till dem. Så vi ska få på dem sen. Surikater lever i öknen i Afrika och äter insekter och ormar också. Skorpioner. Det är sådana som är med i Lejonkungen, va? Jo. Ja, det är hos honom. Ja. Timon är en surikat. Ja. De klättrar inte så de kan liksom... Nej, de är inga djur som är själv. Alltså, vi har en som är ganska bra på klättra och det är hon som alltid håller vakt. Hon brukar sitta uppe på den stocken som avsågat längst upp i hörnet. Men de är aldrig så de hoppar ju över här. Nej, de hoppar bara 10 cm. Så de måste ha någonting vertikalt med diagonalt med sådana här greppdjur. Men Nanna, vad syntar de med? Titta. De är inga djur. De är... Oj då. Är de mjuka eller är de fixiga? De är ganska mjuka. Känns som en katt ungefär. De kan vara sociala så när man är inne och komma fram och nosa på en. Men försöker man fånga dem så blir man biten. Okej. Det är som ett försvar hos dem. En surikat gräver 400 hål per dag efter att leta mat. De letar ju insekter under sanden. Okej. Så vi kastar in insekter ibland som får gräva ner sig, sen lägger vi in blod. När ni vill liksom tillföra djur, är det något register eller hur fungerar det? Man byter ju med djurparker. Man byter med djurparker, så det är, man tar kontakt med varandra, ja. Eller hur? Sen finns det register där det står olika typer av register. Du kan skriva i att jag har mina tungar på det här. Mm. Det är de som kör. Sen kan man skriva att jag vill ha det här. Vi är inte med om något sådant ännu. Du behöver ha ett verksamhetsår. Mm. Men just nu så ringer vi till varandra och frågar. Mm. Så att det är inget. Spännande. Men de djur som djurparkerna inte har får man ju tänka privata frågor och köpa. Men det är en del djur om vi köper. Mm. Men just att de inte är släkt, då måste man verkligen hålla reda på alltså stamtavlor. Ja, och det finns en så kallad artkoordinator. På de utrotningshotade djuren finns något som heter artkoordinator någonstans i världen som håller koll på alla individer som finns registrerade. Okay. Sen har de större djurparkerna en artkoordinator för varje djur. Sen har vi journaler på allt.